Då ser jag den. Hejsan allihopa, som sagt, Vivica Dahl heter jag. Jättekul att vara här. Och jag tänker att nu kommer vi tillbaka lite till verksamhetsperspektivet. För att det är det som jag vurmar för i samarbetet mellan IT-avdelningen och verksamheten. Att vi faktiskt ska börja i verksamheten och till och med lära IT-avdelningen en hel del av hur vi fungerar. Hej. Nu? Jag tryckte på bara två. Så, vad bra. Och då tänker jag att alla vi som sitter här, vi vet ju att digitaliseringen är det vi arbetar för. Men ibland så glömmer vi faktiskt vad det är som gör att vi jobbar mycket för digitaliseringen i skolan. Och om vi tittar på de fem nyckelorden som finns bland annat i grundskolans läroplan, så är det ju precis de fem orden som vi pratar mycket om när vi pratar om de digitala möjligheterna. Och att när vi nyttjar de digitala möjligheterna och den digitala tekniken, så kan vi också just öka kreativiteten, nyfikenheten, låta eleverna pröva nya idéer, få självförtroende och faktiskt lösa problem. Lgr 11 kom först och sen kom ju digitaliseringsstrategin med skoldigiplanen som pratar om precis samma saker. Och med hjälp av skoldigiplanen så har vi i Lund också lagt hela pusslet för att få ihop läroplanerna och digitaliseringen till ett helt pussel. Digitaliseringsplanen säger ju att vi i Sverige, vi ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och man skriver ju fram skolan också som den som ska verkligen nyttja digitaliseringen fullt ut. Och ska vi lyckas med det, så är ju grunden att vi faktiskt har tekniktillgång. Och i digitaliseringsstrategin så pratar man ju om den här tekniktillgången. 1-5, 1-2 och 1-1. Och 1-1 är ju sen uppåt också i gymnasieskolan naturligtvis. Jag tänker att man ska fundera lite över varför kom skoldigiplanen? Jo, för att vi faktiskt ska utveckla undervisningen. Inte för att vi ska digitalisera väldigt mycket, utan vi faktiskt ska göra bättre undervisning. Vi ska också öka möjligheten för våra elever att få stöd och anpassningar. Vi ska effektivisera administrationen, det är ett stort behov av det, och underlätta kompetensförsörjningen. Vi ska få fler lärare på detta sättet. Det är en hög ambitionsnivå och man hoppas att det ska bli en hävstång för kunskapsutveckling och likvärdigheten. Men det kostar och det ställer oerhört höga krav på oss huvudmän att faktiskt ta den här bollen som vi har fått nu. Och då har vi i Lund funderat, hur ska vi göra detta tillsammans? För var och en skola klarar inte av det, var förvaltning klarar inte av det, utan vi måste faktiskt göra detta tillsammans. Och då har vi satt de här fyra stegen som viktiga. Och jag skulle trycka mest på nummer fyra, att digitaliseringen är en ledningsfråga. Men också att det sker i verksamheten och att digitalisering älskar innovation. Och gör vi allt detta så blir det verksamhetsutveckling. Och då har vi skapat vårt Digilund för att faktiskt sprida våra tankar. För att när vi har jobbat mycket med IT-avdelningen så har vi också jobbat med att det vi håller på med nu är att förstå att det här handlar om mindset. Det här är någonting som vi måste fatta, att ha skola nu är att ha skola på ett annat sätt. Vi kan ha skola i molnet med hjälp av massa delade filer, sajter med mera. Vi kan nyttja AR för att faktiskt få till olika lärmiljöer trots att vi är kvar i vårt klassrum. Jag brukar säga att digitalisering, att förstå vår digitala omvärld, är lika viktigt som att förstå syret och syrets kretslopp. Det finns ingen förskollärare eller grundskollärare som inte pratar om syrets kretslopp, vattnets kretslopp. Men det är precis lika viktigt att prata om digitaliseringen. Och sen är det ju det fantastiska att med hjälp av digitaliseringen så kan faktiskt alla skapa.
Men ingenting av detta är möjligt om vi inte nyttjar vårt mindset. Att vi faktiskt får till ett innovativt tänkande. Och det har vi pratat mycket om, barn- och skolförvaltningen och IT-avdelningarna. Att det är det här vi ska vara. Det är det här vi ska se till att underlätta för alla våra olika verksamheter. Då kan vi göra det tillsammans. Om vi då tittar på de olika kunskapsstegen som vi har tagit i skolkommunen. Och då pratar vi ju ofta om både alla förskolor, grundskolor, fritidshem, grundsärskolor. Men också IT-avdelningen. För vi behövde båda två ta de här olika kunskapsstegen framåt. Så en hel del av detta har vi gjort tillsammans. Alla stegen behövs på olika sätt för att vi faktiskt ska få till det där mindsetet. Sen behövs ett antal systemsteg i kommunen för att vi ska kunna kratta manegen till de olika lärmiljöerna. Och då kan man ju fundera ibland på första punkten. Är inte det självklart att vi har wifi överallt? Till och med i en kommun som Lund som verkligen är en kommun nere i det tätorts Skåne så har vi byskolor som hade svårt att få wifi. Och det var inte så väldigt många år sedan vi faktiskt hade wifi på alla förskolor. Jättekonstigt, men så var det. Och jag är helt säker på att vi fortfarande har både förskolor och grundskolor som inte har tillräckligt bra wifi. Vi börjar nu inse att det vi byggde ut, det är för långsamt. Vi behöver mycket mer kräm för att vi faktiskt ska lyckas att nyttja alla de digitala resurser som vi kan. Eftersom mindsetet faktiskt börjar ändras. Man börjar förstå. Sen har vi också fått till ett antal olika andra systemsteg som ni ser här. Och det sista som vi har hållit på med senaste året är ju att skapa ett antal e-tjänster för informationsinhämtning för att faktiskt minska administrationen. Bara ett exempel där är ju skolvalet. Att man faktiskt nyttjar det. Och det tror jag att det är många av er som också gör. Men den gör ju att man börjar kunna laborera med skolvalet på ett helt annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Nu kan föräldrarna enkelt välja sina skolor. I år plockar vi in alla fristående skolor också i systemet. Och när alla har valt, sen kan vi simulera ett antal olika scenarier. Har man två klasser där? Har man tre klasser där? Hur gör vi om vi tar fem där, en där? Och då kan vi också simulera budgeten för att faktiskt få ut bäst organisation av de olika lokaler som vi har. Och till det var vi nominerade till Guldlänken, vilket vi är lite stolta över. Att vi faktiskt får till den här e-tjänsten som är riktigt bra för verksamheten. Men som ju grundas i en programmering. Sen brukar vi prata mycket om att det här med systempussel, vi måste förstå att en pedagog ser systempusslet på ett sätt och IT-avdelningen ser det på ett annat sätt. Frågar vi pedagogen eller rektorn så ser vårt systempussel ut så här. Vi har några system för myndighetsuppdraget, vi har några system för det pedagogiska uppdraget. Pratar jag med IT-avdelningen så visar de den här bilden. Och det var ju också den bilden som var lite liknande nu när vi tittade på de föregående dragningarna. Den här bilden skulle jag aldrig visa för en rektor eller för en pedagog. För då blir det bara för mycket. De behöver se den bilden. För det är där man känner sig hemma. Och vi måste också förstå att båda bitarna måste få lov att finnas. Men vi måste också veta vilket språk pratar vi och när. För att få fram det systempusslet så har vi då jobbat med förvaltningsobjekt som har letts av IT-avdelningen. Men det är skolan som har jobbat. Och då försökte vi att identifiera ett antal olika tjänsteutbud, lite som man hade tänkt i Västerås tror jag det var. Och faktiskt kopplade ihop system med de olika skolutvecklingsinsatserna som vi ville göra. Och sen försöker vi också som nästa steg att skapa en samsyn. När vi gjorde det så jobbade vi med ett antal workshoppar. Där fanns både IT-avdelningsfolk, där fanns skolledare, där fanns pedagoger, där fanns IKT-strateger. Och
Vi jobbade ihop, brainstormade och grupperade på ett antal olika sätt. Då fick vi ut 7 stycken olika mega roadmaps. Vi har 7 stycken utbildningsområden i Lund. Och när vi lyckades tratta ner det så kunde vi också se att det var 5 stycken huvudrubriker. Och det är också de 5 huvudrubriken som har blivit våra objekt nu. Tittar man på summorna här så ser man att det är enormt många utvecklingsinsatser som faktiskt är kopplade till system på lite olika sätt. Om man tittar lite närmare på en sån här roadmap så kan den se ut så här. Och då hade vi naturligtvis blicken framåt 3 år och ser vad är det faktiskt vi tror att vi kan göra där. Och vi tyckte det var viktigt att vi faktiskt tittade på det här med skoladministration, den pedagogiska lärmiljön, verksamhetsstöd, fysisk miljö och samarbetsytor. Och den som hänger med här i den snabba presentationen kommer också ihåg att det var de 5 som vi hade valt som rubriker till de här objekten. Och då plockar vi in dem därifrån. När vi väl har kommit så långt så parallellt så har vi jobbat med digitaliseringen ute i de olika verksamheterna. Och där har vi använt effektkedjan som finns beskriven i Skolverkets olika moduler. Och den har vi hittat att det är den som fungerar allra, allra bäst. Och det är inte meningen att ni ska se vad det står här utan mer att ni ska se strukturen. Att vi faktiskt tittar på vad är det för effekt vi vill ha om 3 år. Och vad behöver vi då se för resultat om 2 år? Och vad tror vi oss kunna se för indikatorer om 1 år? Och sen går vi in och ser vad finns det för ansvariga och för aktiviteter för att vi ska nå den effekten vi vill. I den här effektkedjan så var det 3 stycken olika effekter som man ville komma åt. Dela kulturen, öka likvärdigheten och stimulera kreativitet och produktion. Och egentligen tror jag att det är de 3 som man alltid borde ha som effekt när man faktiskt har kommit långt fram i en lyckad digitalisering. Tittar vi på bara ett citat av väldigt många som har utvärderat arbetet med effektkedjan, för nu har vi jobbat med det ett par år, så är ju skolledarna oerhört positiva. De ser att den modellen hjälper dem framåt. Därför så plockade vi in effektkedjan även i objektsarbetet. Den var helt ny för IT-avdelningen. De hade aldrig hört talas om modellen. De visste inte riktigt vad är nu detta. Men vi såg att när vi började prata så insåg vi också att vi tänker faktiskt väldigt lika. Det är bara det att vi har olika rubriker, olika namn på de olika sakerna. Och då kom vi överens om att det är effektkedjan vi ska använda för nu jobbar vi mot skolan. Sen har vi låtit IKT-strategerna att vara en del av den pedagogiska supporten så att inte IT-avdelningen gör allt utan den supporten som är allra närmast skolan, den kör IKT-strategerna och den kör de via en sajt som de själva har byggt upp och som är enkel att använda rakt ut på förskoleavdelningen eller i klassrummet. Och som jag hoppas att ni ser här så känner vi att skolan faktiskt har varit lite föregångare i det här arbetet. Och lite extra kul är det att något av utbildningsområdena hade en vision som hette Lund skapar framtiden. Och bara något år efteråt så blev hela Lunds kommun Vi är framtiden. Men vi hade inte kunnat göra någonting av detta om vi inte hade haft kompetenta pedagoger. För det är där vi startar och det är där som är det viktiga. Och då har vi jobbat mycket med kompetensutveckling. Och bara ett tips är att kör ni med iPad så är Apple Teacher fantastiskt bra. För då får man förståelsen och man får också användningen. Och jag är helt säker på att det är vårt arbetssätt som faktiskt gör att man i Lund skapar en hel del olika innovationer. Och Hövding är ju bara ett exempel av innovationer som har skapats av våra elever som har gått i Lunds skolor under sin studietid.
För den devisen vi jobbar mot och faktiskt krattar i de olika systemen är ju just att de digitala verktygen ska vara vardagsverktyg för alla. Och egentligen så måste det vara så att de är det alltid. Det ska vara så lätt att använda dem. Så, det var det jag har att berätta. Stort tack, Vivica. Har vi några frågor till Vivica? Nej, då säger vi med en varm applåd och en bit choklad. Stort tack. Tack igen. Så mycket. Tack snälla.